här är Alfons Åberg. Allt vill han hinna. Både se tv och äta mackan. Och bygga en mur. Stopp där. En sak i taget. Allt har sin tid. Äta först. Leka sedan, tycker pappa. Ja, det här är Alfons Åbergs pappa. Han vet massvis med klokord och tänkespråk. En sak i taget. Och ordning och reda. Pengar på fredag, brukar han säga. Han vill att allting ska göras ordentligt och noga. När pappa bäddar så stramar han täcket och viker in och gör sängen alldeles slät. Som man bäddar får man ligga, säger han belåtet. Ja, pappa vill ha snyggt och prydligt i alla skåp och lådor. Men när Alfons letar efter sin röda färgpenna kan pappa komma och säga, vilken röra. Man ska ha rätt sak på rätt plats. Och när de dukar till kalas har Alfons bråttom. Och det blir lite huller om buller. Då säger pappa, ordning och reda, pengar på fredag. Var sak på sin plats, säger pappa då. Men det säger han inte idag. Pappa har inte tid nu. Det är lördag. Och mycket att stå i. Tvätten. Bära ut soporna. Dammsuga. Och så har de varit och storhandlat. Massor att packa upp. Och få på plats. Oj. Så mycket. Allt ska på plats. Pappa är otålig. Men Alfons tycker om att packa upp. Och bära. Och sortera. Sedan var det de nya kalsongerna i klädhyllan i garderoben. Och frysta varor till frysboxen. Och löken hit. Och osten dit. Allt ska på plats. Allt ska undan. Och fort ska det gå, vill pappa. För sedan börjar lördagsfriden. Äntligen färdiga. Nu behöver vi vila båda två, säger pappa. Det ska bli skönt. Han ska dricka kaffe och Alfons får en banan. Han tar den nya låneboken med bilbilderna i och går till sin hemliga vrå i garderoben. Här kryper han ihop och har det skönt. Så lugnt och skönt. Tvättmaskinen har tystnat och varorna är på plats. Nu är allt i ordning och som vanligt hemma igen. Plurr, plurr. Nej, det är inte alldeles tyst. Alfons lyssnar. Plurr, plurr. Vad händer här? Inte kan det regna inomhus. Det
plurrar och rinner. Och pluppar och rinner. Vad kan det vara? Alfons måste nog hämta köksstegen och titta efter. Oj, inte alls. Rätt sak på rätt plats. Oj, oj, oj. Pappa! Fort, fort! Ropar Alfons. Kom till garderoben! Glassen ligger hos strumporna och smälter. Pappa. Det var jag som sprang fel med glasspaketen. Bara för det var så bråttom, påminner Alfons. Och du glömde säga en sak i taget. Och så blev det pannkaka av alltihop. Ja, usch, en sån röra, klagar pappa. Vilket kladd. Glass i garderoben. Hela hyllan. Och se, strumporna. Byxorna, tröjorna i glassås. Usch, tänk alla tre paketen. Synd. Och inte kan vi få glass till efterrätt heller, klagar han. Nu skrattar Alfons. Men jag vet vad vi kan få istället. Han rusar ut i köket till frysboxen och tar ut det som skulle ha varit i garderoben. Varsågod! Frysta långkalsonger. Det blir efterrätten, pappa. Alldeles platta och stela kalsonger med is på kanterna. Nu skrattar pappa också. Vilken kalasmat. Kalaskalsonger. Rätt på fel sätt. Och var sak på fel plats. Och huller om buller. Men det blev efterrätt. Pappa tar sig tid och gör pannkaka sen. Riktig pannkaka. Rätt. Kalsongerna hänger i badrummet och tinar. Allt har sin tid. Ja, nu ska vi se. Pannkaka. Äggen. Mjölet. Mjölken. Saltet. Fram igen med hela alltet. Så får pappa mer att göra, för han ställde till sån röra. Dori, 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 dop, dop.